Så, då rullar bandet. Hej, välkommen. Tack. Ska du börja med att presentera dig själv? Ja, jag heter Ann-Charlotte Lindfors och är född Altskjol. Jag Betyder det är... gammal synagoga, Altskjol? Ja, det gör Det det. gör det, Det är va? precis. Och det finns faktiskt en synagoga Ja. i Prag som heter Alt Neue Schule. Ja. Som, ja, det är precis så det är. Ja, men jag är yngsta dottern till Paula och Albert Altskjol. Som kom hit under och efter kriget. Jag kan väl stoppa där just nu. Ja. Hur vill du fortsätta? Ska vi berätta mammas och pappas historia lite grann, eller vill du hoppa in i din Ja, jag egen, så vill... att säga? Vad passar? Nej, men jag tycker jag kan börja. Men jag vill förstås, jag glömde ju min egen familj i min presentation. Det var ju lite märkligt. Så Jaha. de vill jag gärna få presentera Ja, också. Och visst. jag är gift då med Jerry Lindfors. Och sen väldigt många år sedan, 1978. Och vi har två gemensamma barn. Jens och Daniel, som har också var sin familj. Som det är Jenny som Jens är gift med. Och de har två barn, Olivia och Cornelia. Och så är det Daniel som är sambo med Gry och de har lilla Pelle. Ja, tre barnbarn så här långt. Det är barnbarn så här långt. Fint, fint. Hur ska vi angripa det hela, tycker du? Ska vi börja med mamma och pappa, eller vill du Nej, men hoppa jag in tycker... i din berättelse? Nej, nej, men jag börjar gärna lite med mamma och pappa. Det känns naturligt för mig. Ska du börja med att berätta vad de heter? Min pappa heter Albert, eller hette, för ingen av dem lever. Min Nej. pappa hette Albert Altskjold och han är född 1918. Och föddes då i Budapest därför att hans föräldrar arbetade där precis. Och egentligen så är det en familj som kommer från Tjeckoslovakien. Ja, han hade en bror som hette Robert. Och pappa, han... Eller jag kan stanna där med pappa och så kan jag berätta lite om mamma. Och mamma hette Paula Zuckerman innan hon gifte sig, Altskjold. Och hon är född i Radom. Och i en familj Är som det hade... Polen? Ja, det är Polen. Hon hade en familj, eller växte upp i en familj. Hon hade åtta, eller de var åtta syskon. Ett barn hade dött, så egentligen skulle de varit nio syskon. Hon föddes som barn nummer fyra, men barn nummer tre dog. Så att hon blev tredje i den ordningen. Och de hade egentligen ganska olika uppväxter, mamma och pappa. Pappa, han växte upp i en helt sekulariserad akademisk familj. Och mamma växte upp i en familj som var starkt religiös. Men de var också för sin tid väldigt moderna för att de drev varsitt företag, båda föräldrarna. Och min morfar, alltså mammas pappa, var också väldigt starkt engagerad i barnuppfostran och omsorgen kring barnen. Så att det är liksom både min farmor, hon arbetade också. Så att det är liksom två kvinnor som jag förstås aldrig har träffat, men som jag Nej. egentligen är ganska nyfiken på vad det var för kvinnor. Och mamma och pappa, de träffas inte under den här tiden, före eller under kriget, utan de träffas i Nej, de Sverige, eller? träffades i Sverige Ja, okej. 1946. Ja. Hur hamnar de här då? Ja, pappa han var väldigt starkt engagerad i Herrscher Lutz-rörelsen. Så att han var Det var tidig. väl en socialistisk ungdomsrörelse, Ja, sionistisk, va? precis. Och var alltså med målet att de skulle flytta till dåvarande Palestina. Och
bygga upp landet. Så det var liksom hela hans, ja, det var egentligen det hela hans ungdomstid handlade om väldigt mycket. Och det kom ju också att göra att han var politiskt medveten om vad det var som höll på att hända. Så att hela den här gruppen, eller hans ungdomsgrupp, de ansökte ju om utresevisum. Och pappa, han var ju som sagt, han var socialist, han var en stark humanist skulle jag vilja kalla honom för. Han fick utresevisum till Israel, eller till Palestina, men då var det en annan kompis till honom i den där gruppen som var statslös, så han gav bort det där. Han tyckte att hans kompis behövde det bättre. Och sen så hårdnade ju tiden ganska snabbt där. Och då fick han ett utresetillstånd till, eller inresetillstånd till Danmark. Så att pappa, han reste ut med det han kallar det sista fria tåget. Ja, är det 30, vadå, Det här är 9? 39, Ja, mars hur 39. gammal är pappa då? Då är han 21 år. Sista Och, fria tåget, ja. ja, han kallar det sista fria tåget. Ah, Och okay. de mötte de invaderande tyska trupperna som då gick in i det som då kallades Sudettyskland. Så att han levde i Danmark fram till 1943. Och oktober 43, när de då på en vecka tömde alla danska judar. Och inför det här programmet så läste jag lite om pappas berättelse, både mamma och pappas berättelse, men då var det en episod som jag tyckte det säger så mycket. Alltså båda mina föräldrar har någonstans haft väldigt mycket mod och också en hel del humor, skulle jag vilja kalla det för. Och då berättar pappa att den 9 april 1940, när Danmark blev ockuperat, då säger han till sin bonde där han jobbade: idag kan jag inte arbeta för jag måste ta reda på vad det är som har hänt. Och så cyklar han iväg till, han är på Jylland, så han cyklar iväg till Fredrike för att han ska ta reda på vad som har hänt. För bonden, han visste ingenting. Nej. Nej. Och då möter han en tysk soldat. Och så blir den där tyska soldaten, både han både pappa och soldaten blir lika häpnade utav att möta varann. Och då pratar de tyska och då säger soldaten till pappa: vad är alla engelsmännen? Och då svarar pappa honom att du är i Danmark, du är i landet av mjölk och honung, säger Danmark, ja, Ja, och jag tänker det här, alltså det begreppet att pappa säger att du är i landet av mjölk och honung, det är för mig liksom min pappa på något sätt, att han gör motstånd i det som är möjligt att göra motstånd. För att jag tror absolut att han åsyftade Israel Jag egentligen. tänkte säga, hans referens handlar ju om Ja, det gamla bibliska precis, landet, så att det är säga. vad jag tror. Det är vad jag Ja. tror. Ja, jag tyckte, ja. Men hur som helst, så pappa han fick, och det är ju liksom en egen historia, ska vi inte ta här, men det är en fantastisk berättelse om hur pappa blev hjälpt av motståndsrörelsen Ja, för att komma till till Sverige. Det var ju, Sverige, så han fick fly en gång till helt ja, enkelt. han flydde en gång till. Ja. Och när han kom till Sverige så var han underhållen det första halvåret utav danska staten. Han bodde på ett pensionat. Jaha. Och de stod för alla kostnader. Oj. Och sen så småningom så började han, för han fick inte arbeta. Nej. Nej. Men var tanken att han någon gång skulle tillbaka till Danmark, eller vad var tanken? Nej, tanken var att han skulle till Israel. Det Han var skulle hela vidare. tiden det Ja, som han var skulle till hans mål. Palestina. Ja, precis. Så småningom så började, för pappa var utbildad elektriker, så småningom så var det väl i alla fall något KFUM som behövde lite hjälp med elektricitet. Så Aha. småningom så började han att arbeta i alla Och fall. var bor han då? Då bor han från början, han landar i Barsebäck och sen bor han i det där pensionatet, Ruts pensionat, det vet jag inte, ja, det ligger någonstans i Småland tror jag faktiskt, jag vet inte riktigt det. Men sen hamnar han i Lund. I Lund, okej. Ja, precis. Och mamma, hon levde ju då i Radom.
Hon bodde hos sin moster i Warszawa, alltså vid krigsutbrottet. Ja. Och förstod, hon var då 17 år gammal. Ja. Och förstod, alltså när hon såg bombplanen och såg de här trupperna, ja, så förstod hon att hon måste ta sig hem till Radom. Så hon, ja, hade en väldigt dramatisk flykt. Hon har haft mycket dramatik under sin och tid. Vad gjorde hon i Warszawa? Pluggade hon där eller varför? Nej, var det var ju hennes förhoppning att hennes dröm var att få utbildas till läkare. Ja. Men hon jobbade som dekoratör. Hon hade utbildat sig till dekoratör. Ja, okay. Ja, i någon affär. Så hon jobbar där. Men sen säger du att hon har en dramatisk... Jag vet inte, hur långt är det mellan Warszawa och Radom, tror jag? Är det jag långt? Tror att det är... Ja, det borde jag ju veta. Ja, men på ett... Ja. Är det ett par ja, mil eller är det jag 20 vet att hon mil? I alla fall... Jag låter det vara osagt. Ja. Jag vet inte faktiskt. Men vad var det som var dramatiskt med den resan? Nej, men det dramatiska var ju att... alltså att hon... Hon mötte ju polacker som på något sätt ville åt henne. Och hon flydde och hon skulle bli angiven. Och det var mycket dramatik under den där resan. Men hon kom till sin familj. Ja, med tåg eller hur tog hon sig? Nej, hon gick till fot, hon åkte häst och vagn. Ja, så hon var utsatt alltså? De ja, såg hon var att det väldigt här... utsatt. Hon var väldigt utsatt och hon, under en period så var hon tillsammans med en annan kvinna som flyttade tillsammans med ett litet barn. Ja. Men alltså hon säger själv att hon var så ung och förstod, eller liksom hon var så... Hon förstod väl, men hon var så inne i att hon måste hem till sin familj. Så hon fixade det. Ja. Hon fixade det, ja. Ja. Men sen så blev det ju så att i Radom så... Det var ju från början så var det ju ett getto. Och sen så småningom så blev det ett arbetsläger. Och sen blev det ett koncentrationsläger. Så att mamma, hon var... För att göra en väldigt lång historia kort, så var hon i Radom fram till april, nej, fram till juli 44 tror jag det ja, var. 44. Och där, alltså livet var ju förstås oerhört svårt och hon var ju med om väldigt mycket trauman på vägen. Men hon var också väldigt, väldigt modig. Och bland annat så liksom är det flera episoder när hon har räddat livet både sig själv och sin syster som hon var nära, väldigt nära tillsammans med. Ja. Och hennes mamma var ju, som jag sa, hon var ju egen företagare. Ja, just det. Hon fortsatte att driva det här, för hennes pappa hade tyvärr, han hade dött av lunginflammation redan 1934. Ja, så min mormor, hon fortsatte att driva det här företaget så länge det gick att driva det. Mm. Och jiddisch var ju deras språk. Och vad drev hon för företag? Hon sålde fjäder och dun. Ja. Och, fjäder och dun för att stoppa upp bolster och sånt där. Ja. Precis. Okay. Men kunde hon sköta sin business när det blev ett ghetto? Gick det? Ja, därför att mamma hjälpte till. Ja. För att det som hände var att pengarna kom ju inte in till företaget. Nej. Och min mormor, hon kunde inte skriva på polska. Hon kunde prata polska, men hon kunde inte skriva på polska. Nej. Men mamma kunde det. Ja. Att mamma åkte runt där och jag förstår och liksom såg till att de här växlarna blev... Ja. Ja, att hon fick... Det var ju mycket växlar de hade. Ja. Så hon kasserade in så att säga. Hon kasserade in, ja. Och, krav, ja. Ja, och på olika sätt liksom så såg min mormor till att hon liksom mens tid var. Så hon gjorde ett avtal med en bagare exempelvis. Mm. Att hon köpte och gav honom, alltså mens det var möjligt så såg hon till att liksom förankra så att de skulle få en limpa per dag. Ja. Och det fanns ju också... Hon wheelade och dealade kan man säga. Ja, men det skulle man kunna säga. Ja. Ja. Men hur kunde mamma, ett ögonblick, hur kunde mamma röra sig in och ut ur gettot?
för att sköta affärerna? Vet du det? Ja, alltså dels så, min mamma hon var rödhårig, hon hade gröna eller blåa ögon. Så jag tror att hon på något sätt ändå lyckades ta av sig sin Davidsstjärna. Och, Ja, hon åkte aldrig fast. jo, det gjorde hon faktiskt därför att hon till och med hon blev uppmanad. Det fanns en lägerkommandant som hette Robert Möller som var ett riktigt helvete på jorden. Och eftersom han vid ett tillfälle så hade han, eller vid ett tillfälle, men vid ett tillfälle i alla fall som mamma skriver om, så hade han beslagtagit väldigt mycket guld och så av judar. Silver och guld. Och det där skulle skickas till hans egen far, hans pappa. Och då skickade han mamma till posten. Alltså det finns såna här fullständigt absurda historier hela tiden. Varför, liksom, det förstår man inte. Varför skickar han henne? Nej, det går inte att förstå allting. Och det Hade kanske är... de någon relation? Nej, absolut Det inte. bottnar inte i det. Absolut inte, Nej. tvärtom. Utan han var, Tvärtom. som jag sa, han var ett helvete. Och det han gjorde var ju att han både plågade och våldtog kvinnor. Och mamma gjorde motstånd mot honom. Klarade hon sig från att bli våldtagen? Vet du Ja, inte. det gjorde Hon hon. klarade det. Ja. Men det var liksom ändå, och det där kan man ju säga, det var ju en av de stoltheterna som också mamma hade med sig, att hon hade klarat sig, att hon hade vågat göra motstånd. Men det som jag vill berätta, jag ska inte, sen tror jag kanske att jag inte ska prata så jättemycket mer om det. Jag bestämmer du. Ja. Men det jag vill berätta om, det är ju att de gjorde, de gick under jorden. Alltså de var 7 personer. Mamma och hennes bror, ena bror, var ovan mark. Och 5 personer gick under jorden och grävde en bunker för att de skulle kunna fly ut ur koncentrationslägret. Ja, och det var ju helt otroligt. Och det höll de på med. Alltså de var i kontakt med motståndsrörelsen på andra sidan. Men vilka blev det en bunker och var det några som gömde sig där till slut? Och i så Ja, fall, alltså och vilka? det var mammas ena bror och hennes ena syster. Och sen så var det 3 andra personer. Och mamma, alltså hennes mamma, din mormor. Mamma, vad sa du? Din mormor alltså, Ja, alltså, nej, det här var ju senare. Min mormor och mammas yngsta systrar och hennes moster med små barn, de blev ju deporterade De 1942. deporterade. Ja, Ja, 42 redan. 42. Och den här bunkern, den var ju på hösten 43 som de inledde med. Och vet du varför mamma och ena brorsan skulle vara kvar ovan jord? För det var ju väldigt farligt, gissar jag. Jo, men alltså de var ju tvungna att vara ovan jord. Alltså mamma jobbade ju på en vapenfabrik. Så att några var ju tvungna att vara kvar uppe för att dels organisera det de kallar organisera mat. Tvätta lite kläder ibland och sen smugglade de ju bit för bit så att de hade vapen. Men det som hände var... Organisera, det var väl det vanliga begreppet för att stjäla. Ja, det var ju det. Organisera mat, sa man. Det Ja. betyder ju att man stal mat, helt Ja, enkelt. och det har ju inte jag har ju aldrig förstått det förrän jag på senare år. Jag har aldrig Det är ett konstigt ord. Ja, men mamma har alltid sagt att hon har organiserat och jag har trott det. Och jag måste ju säga att jag tycker det är ett ganska vackert ord för att vad skulle de göra? Nej, vad skulle de Nej, göra? ja. Vad hände med mormor och de andra som deporterades? Om vi bara tar det lite hastigt. Vet du Alltså jag det? tror att de gick omedelbart till gaskammaren. Ja, i Auschwitz eller var? Ja, i Auschwitz.
Nej, nu blir jag lite osäker. Ja, men någonstans. Jag tror att, nej, jag är faktiskt osäker på Ja, det. det förstår jag. Ja, men det är okej. Ja. Mm. Och vapen och grejer i bitar, var det i samarbete med motståndsrörelsen? Eller jag förstod inte Nej, riktigt var de där vapnen kom in i det hela. mamma och hennes bror, de hade en stor vapenfabrik Ah, i Radom, och ja, det var ju där där de de arbetade. jobbar. Ja, det var där de arbetade. Så att varje dag så smugglade, mamma hade gjort ordning något bälte, så hon smugglade liksom del för del varje dag. Och hur hon och hennes bror lyckades få ihop mat till ytterligare 5 personer, det är ju helt, ja, det förstår jag inte, jag vet inte hur det gick till. Nej. Men vapnet eller vapnen, skulle de användas i försvar då när de, Ja, om de blev upptäckta så att säga? ja. Eller? Och ute, alltså de skulle ju användas till försvar ute i skogen också. För de Ja. visste ju att det var inte bara motståndsmän som fanns i skogen, utan det var ju också fullt med polacker som var i skogen. Det Men visste de. skulle de fly De skulle genom en fly. tunnel ut i Ja, skogen? alltså den här bunkern, den ingången vad jag förstår, den var under en av britsarna. Ja. Och sen så grävdes den under staketet eller stängslet. Och sen så för utanför stängslet så gick det en väg. Ja. Så de skulle komma under vägen också. Okej. Och det som hände var att, vad jag har förstått, så gjorde de en lite för brant uppgång på slutet. Och då kom det en lastbil som liksom föll ner, så att det blev, ja, du vet, blev en grop, det blev ett hål Ja, här i blev ett marken. hål. Ja. På så sätt så upptäcktes de. Eller Okej. upptäcktes hela den här bunkern. Ja. Och vad händer då? Ja, det konstiga är att de inte, alltså de vart ju utsatta för en våldsam tortyr, Ja. förhör, men att de inte avrättades omedelbart, det är helt oförståeligt. Men enligt mamma, vad hon tror, eller vad jag tolkat att hon tror, så var det här något så näsligt att judar gjorde motstånd, så man ville absolut, liksom, det kom ett särskilt kommando som förhörde dem och torterade dem dagligen Ja, i flera månader. i flera månader. I flera månader, ja. Och vad ville de ha reda på? Vilka som var på andra sidan, de ville ha reda på vilka, de ville ha reda på allt. Ja, Och namn. mamma, ja precis, och mamma hon sa varje gång, jag har berättat allt jag vet, ja du kommer berätta mer imorgon, sa hon. Jag berättar, imorgon kommer jag berätta samma sak som jag har berättat idag. Så att när hon, sen blev ju de deporterade till Auschwitz efter Ja. det här. Och då var Men det jag mamma. måste bara fråga en grej som bara doftade förbi, nämligen du sa att det fanns motståndsmän på andra sidan. Det fanns polacker, men det fanns också gissningsvis polska judar kanske de var då, eller judar i alla fall. Och Ja. det var ett problem för de judiska motståndsmännen och kvinnorna, för de behövde försvara sig mot de polska motståndsmännen, var det så? Inte polska motståndsmännen. Nej, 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 då nej, nej. missförstod jag dig. Ja, Vad skulle inte de ha polska. vapnet till då på andra sidan att försvara Nej, sig men mot? det fanns ju polacker som angav judarna. Då förstår jag. Då förstår jag. Okej, de deporteras till Auschwitz. Och dit kommer mamma och hennes syster, och hennes 2 bröder kommer till ett annat, ja, Ja. lager. Man kommer inte riktigt ihåg vart just nu Nej, heller. det fanns många att välja på. Ja. Men mamma och hennes syster Manja, de kommer i alla fall till Auschwitz. Jag tror att det är Ja. juli, augusti 44. Ja. Och där är de, och då är mamma i ett väldigt, väldigt dåligt skick. Hon är misshandlad i flera Ja, hon är ju månader, svårt, säger du. Ja. precis, hon är svårt misshandlad och Ja. sjuk. Hon har ju fått tyfus och ja, är svårt sjuk. Och de är i Auschwitz ett par månader bara, någon gång under hösten, senhösten. De börjar väl tömma lägren också.
Lite senare kanske, men ja, Ja, det kanske möjligt. var. Det Men är hur som helst, möjligt. jag tror att mamma i alla fall, för de gavs ut, alltså de fick ju vandra de här 100 kilometerna som man har, Ja. alltså 10 mil Ja. vandrade de. Dödsmarschen. Precis. Det är väl på vintern då, december kanske. Ja, det kanske är december. Jag tror det var november, men det Ja, kanske är kan det december. vara. Det kan det Ja, vara. och då hamnar mamma och så småningom så sätts de på tåg och då kommer Ja. de till Ravensbrück. Ja. Och där får de arbeta i Malchow. Jag vet faktiskt inte om Ravensbrück, Malchow, det måste ligga väldigt, väldigt nära varann. Jag tror det. Ja, på nytt så arbetar hon i en vapenfabrik där. Ja. Och jag tror att hon liksom söker det jobbet för att, ja, de söker ju jobb för att försöka få överleva helt enkelt. Och sen där är de också, både hon och hennes syster är väldigt, i omgångar är de otroligt svårt sjuka båda två. Och beskriver alltså hur man kunde inte ge upp på grund av att då skulle man lämna den andra. Så att det var en så stark drivkraft att leva Ja. för att inte överge någon. Och sen kommer i alla fall, sen kommer ju Folke Bernadotte. Och, så att mamma hon kommer med den första transporten med de vita bussarna till Malmö. Det är fort nu 45 maj kanske. Något sånt Nej, där. 28, Eller det här tidigare. 28 april. Ja, 28 april. Ja, 28 april Till 1900. Malmö. Malmö. Vänta, jag har en Och. katt. Jag har en katt som vill in. Vänta, jag ska pausa. Så. Ursäkta. Var var vi någonstans? 28 28 april. april kommer de till Malmö. Och Mamma och syrran. ja. Och sen vet inte riktigt när, hur länge de är där, men de är väl där ett Nej. par veckor, och sen hamnar de i Doverstorp som ligger utanför Norrköping. Ja, just det. Och där är de ju fram till hösten någon gång. Mamma har tuberkulos då. Ja. Ja. Och så där är hon fram till hösten någon gång. Är de tillsammans där då? Ja, det tror jag. Det har jag fattat det som. Det tror jag med. Och sen flyttar de tillbaka, eller flyttar de, åker tillbaka till Malmö. Där de börjar arbeta. Ja, och mamma är ju väldigt, alltså hon är, det är väldigt rörande hur hon beskriver befolkningen i Malmö. Hur hon blir vän med, ja, jag menar, de har mötts både, jag ska säga så här, så länge mamma är ensam så möts hon av fantastiska människor som hjälper till. Och som blir väldigt berörda och som blir liksom personliga vänner. Men det är också så att när mamma och pappa så småningom, mamma och hennes syster, de bodde hos en, där de kallar en kurator. Man bodde inneboende hos en kvinna helt enkelt. Och där man inte, och mamma och pappa hade träffats på Valborgsmässoafton 46. Och pappa får inte vara på rummet. Nej. Och hur han liksom på nytt gör motstånd mot den här kvinnan och säger att det här är fria människor och jag kommer att polisanmäla dig om du Oj. sätter upp och de har betalt hyra och är det något mer så pratar du med mig och du pratar inte med någon annan och sådär. Och det är liksom alla de här episoderna som jag beskriver nu lite så här parodiskt är ju ändå, tycker jag, ett sätt att visa på. Alltså för dem var det så viktigt att vi är fria människor och Ja. människovärdet är, det var ju framförallt pappa, men också mamma, det var liksom deras drivkraft att Ja. människor är, liksom, oavsett religion så är vi lika värda. Vi har blivit kränkta så det räcker, men nu räcker det, nu är det slut på det här. Fanns en kraft i det där. Ja, det är absolut att det gör det. Men Men sen är innan de träffas, jag blev
anade att du blev berörd där när du började prata om all hjälp mamma fick när hon var själv. Berätta lite mer om det, för det låter så fint. Ja, det var så otroligt fint. Nej, det finns en kvinna som heter Sonja Pettersson. Ja, jag blir väldigt berörd av Sonja. För att det är ju så att liksom mamma, alltså de har ju absolut ingenting. Nej. Och mamma beskriver hur liksom Sonja blir så berörd och hur hon ger henne en klänning. Ja. Och vad jag tror, men det kan vara min egen efterhandskonstruktion, men så är det så, jag tror att mamma blir så lycklig av den här klänningen. Så Sonja åker hem och tömmer hela sin garderob och delar ut alla sina klänningar till de andra kvinnorna, eller alltså de flickorna som är överlevande. Och jag tänker så här, det här var liksom enkla, eller ja, det var Sonja, hon var dotter till en fiskare, eller hennes mamma hade ett stånd, de sålde fisk på torget. Och mamma och de blev ju som sagt var vänner liksom under, ja, de flyttade så småningom till Stockholm och fortsatte liksom med vänskapen. Ja. Och när mamma, när mina systrar är ju födda i Lund, och liksom varje lördag så går mamma till torget och sen så betalar hon 10 kronor eller någon liten summa och så får hon liksom en hel korg full med mat. Och på det sättet så är liksom så träffas, eller så är det med väldigt många människor som de träffar och har runt omkring sig. Däremot så är det ju så att det är ett helvete för dem att hitta en bostad. Nu är jag inne på när man pappa har. Ja. Men hur träffas de? Du sa valborgsmäss. Vad betyder det? De träffas på valborgsmäss. Det var just den här Sonja Pettersson som hade någon liten valborgsmäss och bjudning. Ja. Och då så var mamma och hennes systrar och några kompisar till dem där. Ja. Sen så bjöd hon dit också då några män helt enkelt. Som hon, jag vet inte riktigt hur de kände varandra. Nej. Det var pappa och så var det hans bästa kompis som senare blev mamma, alltså min mosters man. Okay. Och ytterligare någon. Ja. Och på så sätt så träffades de. Ja. Och det var omedelbar kontakt. Det var omedelbar kärlek. Ja, det var omedelbar kärlek. Ja, det var det absolut. Mm. Och de, jag tror att det var, så pappa bodde ju i Lund och mamma bodde ju i Malmö. Ja, ja. Ja, de träffades så mycket de bara kunde och sen förlovade de sig på Frankrikes nationaldag. Jaha, vad är det? 14 juli? Eller vad är det? Ja, det var så viktigt. Varför då? Det var frihet, jämlikhet, broderskap och jämlikhet. Så det var liksom pappas. Oj. Ja, och sen gifte de sig i oktober 46. Så att men de träffas ju. De träffas först sista april, va? Och de gifter sig i oktober, så är det. Ja, ja. Det går undan. Det går undan. Ja, det går undan. Och vilket det var inte, vilket är inte ovanligt på något sätt med överlevande. Att det gick ofta undan. Men alltså det var, ja, mamma och pappa hade en oerhörd kärlek till varandra. En oerhörd kärlek måste jag säga. Det var, alltså de var ju egentligen ganska olika som personer. Mamma var ju liksom ett energiknipp och det var pappa på sitt sätt, men han hade ett väldigt lugn i sig. Ja. Så att de kompade väl, tror jag. Det var mamma som... Och politiskt då? Pappas oerhörda övertygelse, delade mamma den eller brydde hon sig inte så mycket? Nej, men det var ju så här att pappa, han fortsatte ju ända fram till, jag vet inte exakt, men ett par, kanske fram till 49 och sådär, så gav han hälften av sin lön. Ja. I rörelsen, Techa Lutz. Ja. Och till slut så var det, de var ju så fattiga, men det där var ju så viktigt. Och pappa hade ju hela tiden ett hopp om att de skulle flytta till Israel. Ja, vad hände med det hoppet? Nej, men mamma, hon var i ett dåligt skick, tror jag, psykiskt. Ja. Alltså även hon, jag berättade ju om henne som en väldigt stark kvinna, och det är hon, hon hade det också. Ja. Hon var också väldigt stark, men hon hade ju också naturligtvis
väldigt mycket ångest Ja. efter allt det hon hade varit med om. Ja, såklart. Så att jag tror att det blev så, eller jag vet att det blev så, att mamma, hon älskade ju Israel. Och det var ju också så att under hennes barndom så hade de köpt mark i Palestina. Till och med, ja. Så att hon visste ju absolut att hon skulle flytta dit. Mm. Men det kanske var redan innan, det kanske var innan 48. Jag tror att mamma, hon klarade inte. Hon kände att de var trygga i Sverige. Hon ville inte bryta upp. Hon ville inte bryta upp. Och jag tror egentligen, pappa var väl också kanske någonstans också lite nöjd med det där. Det var ingen besvikelse. Det blev ingen besvikelse för honom. Jag har inte uppfattat det riktigt. Nej, som du uppfattar det. Ja, som jag uppfattar. Ja. Men när föds du? Du säger att du har två syrror som föds i Lund. Ja, de föds i Lund. Och det antyder att du inte född i Lund. Nej, jag är född i Stockholm 56. Så de flyttar upp. De flyttar upp till Stockholm 54. Ja. Och då är det så att då har mammas syster som hon överlevde med. Hon har emigrerat till USA. Jaha, med sin man. Med sin man. Med pappas kompis. Ja, precis, med Arthur. Och Arthur hade släktingar i Amerika som gjorde att de hade möjlighet att få uppehållstillstånd. Hur tog mamma det och förlora sin syster? Ja, men det var ett oerhört hårt slag för henne, tror jag. Det tror jag var jättesvårt för henne faktiskt. Mm. Och jag tror att det var jättesvårt för båda systrarna egentligen. Och man kan väl säga att med facit i hand så hade det väl varit jättebra om de aldrig hade emigrerat för mammas del. Mm. Ja. Ja. Så tycker du. Ja, så tycker jag. Men då var det så att då hade mina två morbröder, Martin och Mikael, de hade flyttat upp till Stockholm för att de skulle studera. Ja. Och då ville mamma vara tillsammans med dem. Plus att pappa var ju elektriker och hade såna här Hermodskurser där han skulle bli ingenjör. Ja. I Stockholm så fanns, vad det nu hette, Högre Tekniska Institutet, som han hade möjlighet att utbilda sig. Så att det fanns nog många, flera drivkrafter. Ja. Och var bor ni någonstans? När du föds, var bor ni någonstans? I Bagarmossen bor vi då. I Bagis, ja. Och där bor vi fram till 65. Mm. Då flyttar vi till Rågsved. Mm. Och sen var det för trångt i Bagarmossen? Nej, utan det var så att det var mögelskador i vår lägenhet. Och då fick vi en annan lägenhet i bostadsförmedlingen. Ja. Men vad föds du in i, så att säga? Vad är ditt första medvetna minne kanske? Ja, om man kan ha något sånt. Ja, mitt allra första medvetna minne, det är faktiskt från sjukhus. Ja. För att jag hade varit sjuk. Och det är mitt allra, allra första minne av att jag står i en spjälsäng och gråter. Så det, men, hur gammal är du då? Och varför är du där? Då ska jag ha varit 18 månader. Ja, och du kommer ihåg det, alltså, den där spjälsängen? Ja, jag vet inte, men jag har absolut en bild av det. Jag låg faktiskt på sjukhus flera gånger när jag var liten för att jag var sjuk. Mm. Det kanske är en av anledningarna till att jag blev barnsjuksköterska så småningom, jag vet inte. Jaha, kan det vara. Men alltså mitt allra första minne är egentligen så där lite mer tydligt minne. Det är också förknippat med sjukhuset, men då står jag och håller mamma i hand och är på väg därifrån. Ja. Och så står vi på en trappa och jag har fått någon ny röd kofta eller något sånt. Det är liksom en kofta, sådär. Och varför hade du varit där den gången på sjukhuset? Jag tror att jag hade haft lunginflammation då igen. Igen, ja. Ja, jag tror det. Det var därför. Var du sjuklig som barn? Nej, alltså, jag var på sjukhus några gånger. Jo, men jag fick också sen tillsammans med min äldsta syster, både hon och jag varit väldigt svårt sjuka. Jaha, ännu sjukare. Då var hon 14 och jag var 5. Ja. Så att då låg vi ut på sjukhus. Mm. Så att, men sen har jag nog inte varit så sjuk. Sen har du hållit det. Hur var det att vara dotter till dina föräldrar, om man kan uttrycka sig så? Har du funderat på det?
Alltså jag är ju uppväxt som jag, jag upplever ju att jag har haft en väldigt kärlek. Jag är uppvuxen i en väldigt kärleksfull familj. Dels så hade jag ju både mamma och pappa och så hade jag ju mina två äldre systrar också. Så att jag liksom var ju väldigt omhändertagen. Och vi, mamma och pappa köpte ett sommarställe redan 1958. Som jag liksom har varit på i alla, ja, där jag tillbringade liksom alla mina somrar och så. Så att jag upplever nog att jag tycker att jag har haft en väldigt trygg och lugn uppväxt. Men det som är ju att jag är ju liksom uppvuxen i skuggan av kriget. Det är det onekligen. Absolut att jag är. Alltså det, och det är liksom, alltså jag vet inte, jag kan inte, alltså jag har vetat i hela mitt liv om mina föräldrars historier. Jag kan inte säga att jag då och då fick jag reda på det, och naturligtvis Nej. så att det kanske blev mer och mer, men jag har nog också liksom fått höra historier som man inte kanske borde, eller få detaljer så ska jag säga, som man inte borde höra som barn. Och hur blev det för dig? Ja, men det som blev är ju att det har varit extremt svårt för mig att få en kronologi i historien. Det tror jag inte bara beror på mina svårigheter. Jag tror att det har varit väldigt svårt när mamma har berättat. Det har gjort att jag idag tycker jag är en person som har behov av att förstå sammanhang. Alltså gör på samma sätt som du när du liksom stoppar, eller jag ser när människor hoppar över något som man borde Just det. prata om. Ja, just det. Och jag har liksom behov av en röd tråd, jag har behov av att knyta tillbaka och att ställa frågor, hur blev det och så. Och det kan man ju säga, det är ju en positiv egenskap Det är väl idag. en rätt så allmänmänsklig egenskap, Ja, skulle man vilja det är säga. det också. Man har Men behov av sammanhang. Det är väl det jag du har pratar om. absolut behov av sammanhang, men jag är också bra, tycker jag, på att se om människor inte mår riktigt bra och sådär. Nej, du är Så det känslig kan för det. Ja, det tycker jag. Men det som har varit svårt är ju, och då är ju egentligen mer närmare med vuxen ålder, att när mamma, alltså mamma hade ju panikångest och den kom ju rätt, ja, man får nog kalla det, jag skulle säga hon var svårt traumatiserad. Och när hennes ångest kom så har jag alltid haft ett väldigt starkt behov av att själv bedöma hennes, alltså bedöma hur det är för henne. Hur går det till? Som Ja, det går barn eller till som vuxen? ja, det är som vuxen. Jag vet ju, jag vet inte hur, det kanske var så som barn också. Det vet jag inte, men det kommer jag inte ihåg. Men som vuxen så har ju jag haft behov av att liksom åka. När mamma inte ringer och säger att hon mår inte bra, så har jag haft ett, och då är det ju inte lite, då är det ju inte så att hon säger att jag mår inte bra, utan det är ju liksom fysiska symptom som finns. Och då har jag ett väldigt starkt behov av att, eller hade jag ett väldigt starkt behov av att åka dit. Dels för att det var absolut nödvändigt liksom för att bryta att någon utav jag eller mina systrar kom. För då hade ju liksom pappa försökt att hjälpa, så vi var ju bara involverade när det var som allra värst på något sätt. Men och då hade jag ett starkt behov av att liksom själv bedöma, är det en hjärtinfarkt eller är det ångest? Alltså, Det var så starkt alltså. Det var som en hjärtinfarkt. ja, det var absolut jättestarkt. Så var det. Men kommer det här i så att säga, vuxen ålder är nog fel ord att använda, när hon är gammal? Eller har hon, är det redan i din Ja, uppväxt? jag När tror att kommer det, det så att säga? jag tror att det, jag skulle, jag tror att det har funnits där hela tiden egentligen. Och mamma har ju liksom, hon har ju under hela
Jo, men det har nog funnits där hela tiden. Men upplevde du det? Upplevde du det också som liten och lite större barn och ungdom och Alltså, så jag har vidare? ingen minne av det. Nej. Jag har ingen minne av det. Så hon kunde Men styra sig i alla fall så att inte hon, så inte du ja, alltså, behövde. dels så tror jag att det är så att när man har små barn så är man liksom väldigt upptagen utav livet på något sätt. Och liksom man är ju väldigt närvarande. Och mamma har alltid sagt att det var liksom pappa som tog henne tillbaks till livet och vi som såg till att hon var kvar där på något sätt. Fint. Så, ja. Ja, det är fint Men sagt. ja, det är fint sagt, det är absolut så. Men det är ju väldigt svårt att säga liksom när blev jag medveten om det här? Ja, jag Det förstår det. vet jag inte. Men hade du en känsla av som barn, tänker jag på nu, att hon berättade för mycket, för lite, lagom om sina minnen alltså? Nej, Va, hur blir hon berättar för mycket. hon berättar för mycket. Ja. Och du upplevde att det var för mycket också? Ja, alltså, jag kommer ihåg att jag ville liksom inte höra det där. Nej, jag Alltså, förstår jag det. vet inte. Men hur har du skyddat dig mot de där berättelserna som du inte har velat höra, som hon har velat berätta för dig? Hon har ju haft behov av att berätta tydligen. Ja, hon har ju haft jättestora behov. Ja. Ja, hur skyddar man sig? Jag vet inte om jag avledde det hela eller om jag lyssnade. Nej, eller jag vart väl kanske arg. Jag vet inte Du vet riktigt. inte, nej. Nej, jag vet inte riktigt hur Men jag det gjorde. ligger inte som en tyngd på dig idag. Nej, det gör faktiskt inte det. För att, och det tror jag handlar mera om att jag liksom har både träffat människor och läst, alltså i vuxen ålder, träffat och Ja. läst de andra som Ja. inte, som, alltså på något sätt så har jag fått lite perspektiv till att jag tycker att det är bättre att kunna få för mycket och liksom ha svårt att värja sig än Ja. att förstå att det är en stor hemlighet som jag inte förstår vad det handlar om. Nej. Så att jag har ju i vuxen ålder så har ju jag träffat människor som inte har fått höra någonting. Nej, det förekommer ju också. Och där jag liksom har bjudit på min mamma på något sätt. Ja. Ja, och det, så att jag tycker nog det har varit liksom väldigt fint av mamma. Då har hon kunnat bjuda hem. Ja. Jag hade en gång en arbetskamrat som absolut inte visste någonting och Nej. var så traumatiserad. Och då bjöd mamma hem. Då bad jag mamma att kan du inte bjuda henne på lunch? Ja. Och så gjorde hon det och så berättade hon liksom. Så att Ja. jag tycker nog att jag, alltså jag är lite stolt över min mamma som på något sätt ändå kunde klara av det här, tycker jag. Så att, eller jag menar klara av att ändå bjuda på det, att prata om det här. Sen säger hon ju alltid själv att det finns, hon har ju inte berättat allt, Nej, säger såklart. hon Nej. såklart. Och det kan man nog utgå ifrån är sant också. Ja, absolut. Eller Så, hur? ja, absolut. Det finns många nivåer ner till helvetet som återstår Ja, för henne att berätta absolut. om. Ja. Men, och pappa då, hur förhöll han sig? Var han den tysta, starka typen? Ja, Eller? pappa var tryggheten. Ja, han berättar inte om någonting. Jo. Men alltså, pappa hade ju inte så traumatiska händelser Nej, bakom nej, sig. nej. Han är absolut, alltså en av de allra finaste minnen, då sitter min man Jerry och jag och pappa på landet en Ja. hel natt. Och Ja. pappa berättar liksom i detalj om sin flykt. Wow. Ja. Ja, det är liksom sådär, vi går och lägger oss klockan 4 på morgonen Ja. och pappa har bara berättat och berättat. Ja. Så att det, så absolut att han berättade och likaså var liksom alltså pappa hade ju bara en enda släkting som överlevde och det var Ja. kusin som bodde i London. Och då, så att både liksom Herta som hon hette och Ja. mammas moster som var i USA. Och de har liksom, och deras familj, eller hennes familj, de har funnits med till vardagen hemma hos oss. Ja. Alltså, vid middagsbordet så har man liksom pratat om Herta och Manja och allt vad de har gjort och inte gjort. Ja. Det kom paket och det kom brev och sådär. Så att Ja. jag har alltid
tyckt att jag har en relation till dem långt innan jag fick träffa dem. Ja, du fick en familj innan den fanns så att säga. Innan den fanns på riktigt, innan den fanns på riktigt. Ja. Det är ju fantastiskt fint. Ja, jag tycker det. Så att jag... Och pappa hade kanske inte det där behovet att berätta för dig som barn. Han kunde vänta tills tiden var mogen, låter det som. Då berättade han. När du och din man var vuxna. Ja, eller så berättade han kanske. Men... Ja, men kanske inte på samma... Nej. Nej. Alltså han berättade ju mycket. Det har ju både mamma och pappa har ju berättat mycket episoder liksom som hände under deras barndom. Ja. För det är ju liksom på något sätt så är det ju... Men det är ju ljusa minnen, får man förmoda. Ja, det är ljusa minnen, absolut. Ja, absolut. Men hur var det för mamma i Sverige? Medicinerade hon mycket och var hon intagen och så vidare? Nej, inte så. Hon åt ju absolut lugnande medicin. Ja. Det gjorde hon, men mer vid behov. Ja. Så. Och sen så hade hon ju... Alltså, hon åkte ju, du vet, hon hade ju det här vidgodsmarschen som kunde åka till, hon åkte till Skotsborg, hon åkte till, vad de nu heter, de här, Hultafors och vad det var. Absolut att hon hade. Konvalescenthem, men hon var inte intagen i psykiatrin, så att säga, hon var inte så risig. Alltså hon var ju, hon hade ju kontakt med en psykiater. Ja. Det hade hon, absolut. Ja. Ja, ja. Men hon var inte intagen. Inte vad jag vet. Nej. Nej. Mm. Åkte hon tillbaka någon gång till Polen? Aldrig. Det var inte aktuellt. Hon hatade Polen. Hatade hon polackerna mer än tyskarna? Alltså hon hatade både polacker och tyskar. Okay. Hon och hennes bröder skulle 1961, då var jag 5 år, då skulle de åka. Det var så här att de hade gömt torra rullar och mycket annat. Hade de gömt på något ställe i närheten av sin bostad. Ja. Och de hade byggt. De gjort det? Vem hade gömt torra rullar, sa du? Alltså mammas familj. Mammas, alltså min mormor... Och de åtta barnen. De hade grävt ner tårarullar. Ja, eller de på hade... På tomten någonstans, eller? Ja. Ja, alltså jag tror att det faktiskt var det var i någon källare. Jag vet inte. Det finns i alla fall beskrivningar på det där. Ja. Och då 1961 så hade jag i alla fall mina två morbröder och mamma bestämt sig för att de skulle åka tillbaka till Polen för att försöka få gräva upp det här. Just det. Och då var vi i Malmö där mamma och pappas bästa vänner bodde. Men då var mamma jättedålig inför, så att hon klarade inte av att åka på den resan. Nej. Och det var lika bra det, för att de bara, de fick ju inte alls. De hittade inga. Nej, fick ju inte möjlighet att undersöka, utan var bara väldigt oförskämt bemötta och sådär. Så att Men det utlöste en väldigt stark reaktion hos mamma. Ja, absolut att det gjorde. Ja, precis. Och pappa då, återvände han till, han kom väl från Ungern va, ursprungligen? Eller? Ja, han kom från Tjeckoslovakien. Nej, förlåt, Tjeckoslovakien, så var det. Jo, alltså mamma och pappa var jättemycket i Tjeckoslovakien. Det var de. Ja. Det var så här att de åkte ju otroligt mycket till Israel. Ja. Från 68 och framåt. Ja. Som väldigt många gjorde. Ja. Och sen fick, och de var väl starkt engagerade i Magen David Adom. Mm. Och det Röda Korset va? Ungefär. Ja, just det. Precis. Mm. Och mamma och pappa var tillsammans. 1988 så var de tillsammans med sin grupp från Magen David Adom och överlämnade en intensivvårdsambulans. Ja. Och på den resan så fick pappa en hjärtinfarkt. Ja,
Och det var ju förfärligt just då. I efterhand kan man säga att en bättre behandling och ett bättre omhändertagande hade han inte kunnat fått. Så det var ju liksom en, men den historien i alla fall, det gjorde att mamma och pappa vågade inte resa så långt bort längre. Nej. Och då började de istället resa till Schweiz och till Tjeckoslovakien. Ja, eller ja. Tjeckien var det ju då. Ja, just det. Så att de var jätte... Så där var de. Ja. Så där var de, absolut. Ja. Mm. Vad ska vi prata om, tycker du? Ja. Jag tänker på, jo, jag skulle vilja fråga dig följande. Hur, en av alla dessa omöjliga frågor, hur har din uppväxt präglat dig? Du har varit inne lite grann på det, men du kanske skulle kunna utveckla det lite i den mån det går att prata om det. Det vet jag inte. Jo, det går att prata om. Jo, men alltså, min pappa, och jag tror att det var väldigt viktigt för mig. Det var ju liksom egentligen, jag står ju väldigt liksom starkt, man kan säga, med en fot i att vara svensk. Ja. Jag känner mig väldigt svensk och utpräglad och tycker att jag kan liksom koderna och så. Ja. Och sen har jag en fot i det judiska, men mera i det judiska, liksom, ska jag kalla det, kultur, inte religiöst. Nej. Men det kulturellt judiska. Och att vara liksom barn till flyktingar. Det tycker jag liksom att jag har. Och där att vara liksom en assimilerad svensk har varit väldigt viktigt för mig under min uppväxt. Ja. Och liksom en längtan, alltså efter att... Ja, då var det du menar väl assimilerad jude, va? Inte assimilerad svensk? Nej, jag menar assimilerad, assimilerad jude i Sverige. Ja, det är jag som är PT. Förlåt. Ja. Ja. Nej, men jag tänker att jag liksom haft en... Det var ju ändå så att mina föräldrar var ju... Dels var de ju lite äldre. Alltså, de var ju inte så gamla idag. Mamma var 34 när jag föddes. Ja. Det var inte så gammalt. Men då tyckte jag att de var väldigt gamla. Ja. Och lite osvenska. Skämdes du för det? Att de var lite udda i dina ögon? I vissa sammanhang gjorde jag nog det. Mm. Men vad skämdes du för? Åldern eller deras bakgrund, så att säga? Nej, men jag kommer ihåg att det var en sån här episod när vi var kanske 15 och älskade att gå på ungdomsgården. Och ungdomsgården i Rågsved var ju absolut inte det bästa stället i mitten av 70-talet. Det kan jag verkligen förstå. Men för mig var det ju så att jag var ju inte liksom i närheten av några droger. Alltså jag var ju absolut inte där. Jag var där för att dansa och ha det kul. Ja. Och då var det så att då hade vi någon deal, mina föräldrar och jag, att jag fick kanske gå dit en gång i veckan och sånt där. Ja. Men det räckte ju inte, för alla mina kompisar var ju där mycket mer. Ja. Så vid ett tillfälle så stövlade pappa in på diskoteksgolvet. Ja. Ja. Asa! Och det är ju en sån här episod som jag liksom... Ja, idag kan jag ju tycka att det var väl tufft gjort av honom. Det var bra gjort, kan jag tycka, som förälder. Men då var det ju verkligen inte roligt. Och det var också så att jag tycker... Alltså, det är väl också så att jag tyckte det var så konstigt eller så sorgligt att de inte litade på mig. Ja. Så. Han släpade hem dig då? Ja. Jag gick hem med bestämda steg och låste in mig på toa. Så det slutade med att mamma och pappa till slut stod utanför och vädjade och bad om ursäkt. Ja. Att jag skulle komma ut. Ja. Men absolut. Men det var, alltså, det fanns sådana episoder, absolut, när jag bara ville liksom att heta Svensson och ingenting annat. Men var på skalan befinner du dig nu då, som... Vad hade du att välja på? Svensk, assimilerad jude, kanske minns en ytterligare en, två, tre andra identiteter som är viktiga för dig. Men rör det där på sig?
Jo, men alltså, men idag så tycker jag väl att jag både står ganska... Alltså nu är jag ju så pass gammal så att jag tycker att Fan, jag... så gammal är du inte. Nej, inte så gammal, men ändå tillräckligt vuxen för att... Ja, det är det ju. Ja. Nej, men jag tycker nog att jag kan ha flera identiteter och att Ja. jag kan få ihop mina identiteter på ett Ja. bra sätt. Ja. Det tycker jag. Det låter fint. Jag tänker, vet du vem jag tänker på? Hon fiskarhustrun, vad hette hon? Sonja? Ja, Ja, Sonja sitter jag och tänker fiskedottern. på av en Ja. speciell anledning. Därför att jag anar, du sa det inte riktigt rakt ut, men du sa att med din bakgrund med föräldrar som är flyktingar så har det gett dig någonting. Och då tänker jag empati när du säger det. Och då tänker jag på Sonja. För hon Ja, hade ju empati. Verkligen. verkligen. Och då undrar jag, har det där gjort något slags hopp från henne till dig, tror du? Tror du har blivit Jo, påverkad av det? men det tror jag förstår det. Därför att jag använder faktiskt mig utav Sonja i väldigt många sammanhang när folk frågar mig, alltså när jag är lite oförberedd på Ja. frågor om min bakgrund. Ja. Och ibland så kan det vara så att jag tycker att jag får liksom frågor som är ja, väldigt genuina och fina och kommer i Ja. rätt sammanhang. Ibland Ja. tycker jag inte alltid att de kommer i rätt Nej. sammanhang. Eller när det är liksom jag vill bestämma om när jag vill berätta. Exakt. Och då använder jag mig av Sonja, så att då blir det, alltså då berättar jag, när jag säger jag sådär, att mamma kom si och så, hon hade den och den bakgrunden. Men sen blir det liksom, då är jag ganska känslomässigt kall. Ja. Sen använder jag mig av Sonja, och det finns ytterligare en sån här episod med andra människor som Ja. var liksom fantastiska, som jag berättar om. Ja. Och det tror jag är ett sätt för mig att få själv bestämma om... Jag vill inte vara Din oförskämd. historia menar du, men du vill ändå Ja, svara. jag vill Och då svara. kan du ta Då tar jag en liten Sonja. sväng ut sådär, ja, just det. Ja. Och en annan tydligen. Ja, det finns faktiskt en annan. Jag får berätta den gärna om jag Ja, får. Det är så här att... det är din berättelse. Ja. Nej, men 1940... om det, jag tror att det är 46. Du vet att de håller ju på med alla sina listor med Röda Korset och man Ja, söker på, ja, namnlistor, namn. Ja, namn, visst. Ja, precis. namn, namn, namn. Ja. Och då i alla fall så dyker plötsligt Martin och Mikael, alltså mina morbröders namn, upp. Ja. Och då fick man inte komma till Sverige om man var syskon. Nej. Nej, man fick, alltså däremot så fick makar förenas. Så mamma som var uppfinningsrik, hon kom genast på att de skulle ange att det var deras respektive män. Ja. Syrrorna Ja. alltså. De är ju Syrrorna. syskon i själva verket, men Ja, och de gifter sig. Ja. ja, Ja, de hade ju samma namn allihop. Så att mamma är då gift med Mikael och Manja är gift med Martin. Och påhittigt. sen så var det väl ingen som tänkte så mycket mer på det där förrän mamma Nej. skulle ta ut sin hindersprövning. Då visade det sig att mamma är ju redan Hon är gift. gift. Hon är gift. Aj, aj, aj. Och då sitter en man på pastorsexpeditionen som heter Lage Linusson. Ja. Han kommer att bli präst så småningom, men Ja. nu håller han på att utbilda sig till präst. Ja. Han hjälper dem, han förstår Ja. genast och han tyckte att det där var ju jävligt smart. Ja. Du vet, idag blir man ju utvisad för något sånt, men då var det smart. Ja. Han hjälper dem att ordna upp den här historien. Och mamma och pappa och Lage och Agneta som hans fru heter och deras Ja. dotter Maria, de Ja. blir vänner för livet. Oj. Så att Lage Fantastiskt. och de är väldigt strängt, alltså väldigt, väldigt starkt kristna. Ja. Ja. Så de är med och mamma och pappa och firar Rosh Hashana och så vidare. Ja. Och mamma och pappa är med dem och firar jul. Ja, fint.
Ja, jättefint. Så att mamma, och så småningom så dör ju föräldrarna, men mamma Ja. och Maria, de fortsätter ju att vara vänner. Och så småningom så blir vi också, vi systrar, vänner med Maria. Hon är också tyvärr numera död. Ja. Men det är också så här, liksom, det är helt otroligt, förstår du, hur människor liksom tar sig an och bjuder in dem i det svenska samhället. För det är det de gör genom att låta dem vara med och fira. Verkligen. Ja, Men också tvärtom. De tar del av någonting som de själva inte vet så mycket absolut. om. Absolut. Det är väldigt ömsesidigt. Det finns en Ja, ömsesidighet i det där som är fin. absolut. Absolut. Och det är också så att det här är ju människor som älskar, som en del, eller många kristna, starkt kristna gör, som älskar Israel. Ja. Och det Ja, gör för vi. all del. Ja, så. Ja, men det är också en sån här berättelse som jag Ja. gärna berättar om, för jag tycker att den är så fin också. Det var det verkligen. Men det glömde jag fråga. Var och när och hur vigs mamma och pappa? Vem viger dem? De vigs den 6 oktober 1946 i Malmö synagoga av, En vilket, rabbin där alltså. ja, av rabbinen, vem det nu kan ha varit. Jag undrar om det kan ha varit en rabbin från Stockholm, jag vet inte riktigt. Kan det ha varit? Jag undrar Ibland om det hände fanns. det, men det fanns rabbiner lite här och där på Det den kanske tiden. gjorde, ja. Fast jag kan inte svara var. Ja, Men men jag Malmö tror. hade ju sin egen och undrar om inte Helsingborg kanske. De hade en egen församling i alla fall. Ja. Ja, men då kanske det var Jag vet inte. rabbinen i Malmö som gjorde det. Ja, just det. Men behöll mamma någonting av familjehemmets religiositet? För hon var väl ortodoxt Ja, uppfostrad hon var tyckte jag du ortodox. sa. Ja. Ja, alltså hon behöll sin gudstro genom livet. Ja. Absolut. Ja. Men jag tror att alltså hon behöll delar av det, så ska jag säga. Vad betyder Eller det? liksom, jag menar, alltså jag är Vilken uppvuxen, del? ja, men på den judiska maten. Ja, kosher. Nej, nej, inte kosher. Nej. Nej, nej, det har vi Utan aldrig haft. rätterna menar du? Att det var Rätterna. vissa rätter? Ja, Ja, ja. vad var det för rätter då? Minns du? Oh, det var, ja, men det var gefilte fish och det var Ja. knödel. Ja. Ja, du vet, det var kyckling Ja. och det var Ja. crêpes Ja. och lite Bakar hon challe. challen? Ja, men inte så ofta. Nej. Alltså, kanske när vi var små, men hon Ja. bakade ett bröd, men det var inte Nej, challebröd. nej, okej. Nej. Men en Men. del människor som har varit igenom förfärliga hemskheter som din mamma, de tappar ju sin gudstro, men så var det inte med henne. Nej, så var det inte Nej. för mamma. Och hon när jag läser hennes berättelser så hade hon kvar den under alla åren. Och hon säger att alltså att hon överlevde alla de här hemskheterna. Tänker hon att det finns ingen annan än Gud som skulle kunna hjälpa henne? Däremot så hade hon hade en väldigt, väldigt, väldigt stark önskan. Ja, så nu blev jag berörd för jag tycker den är så fin. Och det är att han skulle förvandla henne till en fågel. För att Gud, hon skulle, ja, Gud, Gud skulle ja, till förvandla en mamma. fågel. Så att hon skulle kunna flyga därifrån. Ja. Men vänta lite här nu. Var befinner vi oss? Är det här Nu i befinner vi oss gettot? Var det då i både i koncentration? Ja. koncentrationslägret. Då bad hon Gud att förvandla mig till en fågel så att jag Ja. kan flyga härifrån. Ja. Ja. Vad Så tänkte att. hon om att hon inte blev det då? Nej, det vet jag faktiskt inte. Nej. Nej, det vet jag inte. Men det var. Nej, hon säger själv att hon har behållit sin gudstro genom. Ja, det verkar hon ha gjort. Ja. Man pratar ju ibland, skulle du säga att du har, man pratar ju om att man kan ärva trauman från en generation till en annan. Skulle du säga att du har gjort det i någon mån? Mm.
Jo, alltså det tror jag att jag måste säga att jag har. Men jag tänker att man brukar ju ibland säga det är inte hur man har det utan det är hur man tar det. Det är också På något sant. sätt. Så att det är klart att jag har ärvt trauman och vad som skulle hända om jag själv blev utsatt för motsvarande hot. Eller det behöver inte vara motsvarande, det kan ju vara något typ av hot. Det är klart att det vet jag inte vad som händer. Nej. Men jag tycker att jag absolut kan förhålla mig till mina trauman. Jag kan leva med dem. Ja. Och har liksom inte själv drabbats av psykiska svårigheter. Så. Nej, Nej, nej. det tycker jag inte. Är det mer som en bakgrundshistoria, ett sånt där trauma som du pratar om, eller vad är det för någonting som du förhåller dig till? Nej, men alltså. Nej, det är det inte. Nej. Men nej, det är inte så kallt är det inte. Nej. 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 Nej, utan. Nej, men det är. Nej, men mer att jag kan liksom. Ja, vad ska jag tänka? Ja, men jag tror att det är liksom. Jag kan bli väldigt liksom djupt berörd. Kan väldigt liksom lätt leva mig in i hur det är. Jag liksom har en stark inlevelseförmåga tror jag. Och väljer också bort vissa delar. Jag tittar exempelvis aldrig på skräckfilmer. Jag tycker att jag liksom haft nog med skräck i mitt liv. Alltså jag är helt ointresserad av det. Det be behövs inte mer. Nej, jag har inget behov av att Nej. bli hittlad på det sättet. Jag tycker bara Nej. det är vidrigt Ja. liksom. Så att, på så sätt så kan jag väl säga att det är klart att jag är traumatiserad. Men jag tycker inte att jag. Nej, jag tycker att jag kan förhålla mig till det så. Eller Du, hittills. vad sa du hittills? Hittills har jag kunnat Ja, det. hittills Jag ja. säga. Ja, Ja. ja, ja. Ja. Men du sa att ni har två barn, va? Två pojkar. Och det kanske är känsligt att prata om det, men jag kan i alla fall ställa frågan, du behöver inte svara. Tycker du att det har gått i arv till dem på något sätt? Jag skulle egentligen vilja, jag tycker inte det är så känsligt att prata om det. Det kanske är känsligt för dem. Ja, det kanske. Då kan vi prata om det. Jag tror absolut att det finns delar som har gått i arv, men jag tänker att de har också dels en väldigt liksom närvarande pappa som inte är traumatiserad på det sättet. Han har haft andra trauman, men inte dem. Och sen så blir det utspätt, men det går inte att säga. Alltså jag tror att om du skulle fråga dem så tror jag att de också skulle säga att de i hela sitt liv har vetat om mormors bakgrund. Det tror jag absolut. Det som blir skillnad är ju att historierna, hon levde ju så pass länge mamma, så att hon blev ju 97 år. Så att historierna blev ju liksom färre och färre och mer upprepade utav, Ja, ja, så att såklart. såklart, ja, precis. Så att jag tror att de. Men fortsatte hon att berätta sina historier ända till slutet, mer eller Ja, det mindre? gjorde hon absolut. Ja. Men hon var ju dement. Ja. Demensen gjorde, den var barmhärtig skulle jag vilja säga. För att den gjorde också att hon glömde väldigt många historier. Och Vad skönt för henne. ja, faktiskt. Absolut. Och det där kan ju absolut vara väldigt olika för olika människor. Och jag tror att hennes ångest när hon var dement, den var i väldigt stor utsträckning att hon liksom att hon tappat sammanhanget runt sina små barn. Så att hon hade tappat sina små barn. Alltså, Ja.
Vilket ju var väldigt plågsamt naturligtvis. Ja. Ja. Men jag skulle säga att de episoderna där hon gjorde motstånd, de tappade hon aldrig. Nej. Och det är roligt att du återkommer till det, för jag glömde bort den reflektionen att motstånd verkar ju verkligen vara en röd tråd i din familj och även hos dig. Det verkar vara Det är superviktigt. superviktigt att göra motstånd, superviktigt för att förklara kanske varför man möjligen överlever, även om det mest handlar om tur. Men motstånd är inte så dumt. Och Nej. viktigt i största allmänhet i livet. Är det så? Är det en viktig grej? Nej, jo, det är det. Det är det på ett sätt. Men jag tror att det handlar om att ha alltså en historia av att bli så fruktansvärt förnedrad. Så ända in i märgen förnedrad. Som man både, jag skulle säga både mamma och pappa har blivit, men framför allt mamma. Då är det viktigt att liksom den där små skärvorna, när man ändå vågar säga du är i land av mjölk och honung. Ja, just det. Alltså att det upprätthåller människovärdet. Exakt, jag tänkte säga det. Det är ett sätt att återupprätta sig själv som Ja. människa. Ja, Det är väl precis. det handlar om. Och det är nog Ja. har väl en väldigt läkande effekt, tänker jag. Att Det tror jag våga göra absolut. det. Kanske mot bättre Absolut. vetande. Han kan ju ha blivit skjuten där. Absolut. Det Ja. finns en episod när i början av kriget som mamma berättar om. Hon har varit med i de här Steven Spielbergs Ja, berättelser. just det. Och där det kommer två tyskar, vad de nu är, SS eller vad de nu är. Den Ja. ena är stor och den andra är liten. Ja. Och då viskar mamma till sin kompis helan och halvvalsen. Ja, vilket gör att hon också utsätts för misshandel. Men alltså det är också ett sätt, förstår du, att på något sätt att du kan stå där och skrävla, men du är bara en liten skit inför mina ögon. Det är ett sätt att upprätthålla människovärdet. Och det är jätteviktigt för mig. Jag förstår det. Och för oss alla för övrigt. Ja. Vill du lägga till någonting? Nej, jag tror att Är du nöjd? jag är nog Då ganska. vill jag, då är jag ganska nöjd. Då vill jag tacka dig så mycket för Tack. den här berättelsen. Det har varit rätt så omskakande såklart, men också intressant, lite roligt mellan varven, gudskelov. Och väldigt fint berättat. Tack snälla. Tack.